Här kommer Maja Odde till vinnarcirkeln. Hon har precis vunnit det här ponnyloppet Evio travslopp med HGKKV. Vi ser. Du håller den där då. Grattis. Tack. HGKKV, vad är det för namn på en ponnyhäst egentligen? Ja, hans bror som jag har heter Nåli och Nåli KKV är typ en artist eller vad. Ja, okej. Okay. Bra, då vet jag det. Tredje raka, hur bra är den här hästen? Ja, det känns som att han kommer kunna gå hur fort som helst, så vi får väl hoppas att han kan det. Idag var det inga som helst problem, du bara lunkade runt där framme såg ut som. Ja, han har ju ingen fin stil, men springa kan han. Vad siktar du på under året då? Kriteriet. Det är det som gäller, ja. Ja, och sen finns det ju ett nytt treårslopp här i slutet. Just det, i slutet på oktober. Precis. På Myllersdagen har vi ett stort treårslopp. Hur många starter tror du ungefär du ska göra innan du... Det är en bogey för kriteriet. Ja, jag vet inte. Vi får se vad som passar. Jag fortsätter vinna i alla fall. Ja. Ja, bra. Stort grattis. Tack. Maja Odder och HGKKV. Tredje raka segern från debuten.